Hallå där hemma i stugorna, den 16 januari, då jäklar smäller det. Boka in dig mellan 18.00 till midnatt. BL Metal Podcast! Tjena, Bart Lindstedt här, mannen bakom BL Metal Podcast. Den 16 januari kör vi livestream. Och Wheelmast Video Podcast livestreamar denna dag. Rock hard, rag free. Vi kommer ha gäster som till exempel Fredrik Larsson, känd från Millencolin och Denial Records. Vad fan, tycker du jag ser redo ut eller? Vill jag ju se 16 januari. Vi kommer även bli gästerna utav David Liljemark, serietecknare, författare. Vem kommer ihåg DJ Röv? This guy. David Liljemark här, möjligtvis bekant från Felched by the Goat. Eller arkivsamtal som gäst, eller diverse serier, jag vet inte. Legenden Matt Harvey från Exhumed, Gruesome, Pounder etc. Vilken jävla legend! Hey, what's up? This is Matt Harvey from Exhumed, Gruesome and Pounder. Do not miss the BL Metal Podcast livestream on Wheel Must Productions January 16th. I'm gonna be there, so I'll see you there, man. Svempa Alveving, Instagram-profil, A&R på Majestic Mountain Records. Kanske i jumpsuit. Jag är jätteexalterad. Tack och hej då. Förlåt. Intressanta gäster, roliga samtal, kanske några turnéminnen med Jocke Svensson från Skogen och Birdflesh. Mm? Anders här också sugen. Hallå, hallå. 16 januari mellan 18 till midnatt. Jenny Wahlroth, känd från Sister PR. Hej, jag heter Jenny. Vi hörs kanske till och med ses 16 januari. Hej. Henrik Heidenhammer Kålstedt från Hatpastors likpredikan. Sponsrade av Tempel Brygghus ifrån Uppsala. Mums. Vi gästas även av Mattias Kling, musikjournalist känd från Aftonbladet. Poof! Follow that vehicle! BL, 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 BL Metal Podcast! I samarbete med Wheelmast Video Podcast. Gå in på YouTube, skriv Wheelmast Production, subscriba, klicka på klockan, få notifikation när livestreamen börjar. Så gå in och prenumerera. Vi syns där!